när jag tänkte på att jag skulle spela in det här, så tänkte jag på, jag är ju 85 år nu, och jag tänkte, vad är det allra viktigaste av det jag har lärt mig? Vad är det allra viktigaste? Och vad skulle jag egentligen vilja säga till mina barn om jag hade en vecka kvar att leva? Ja. Och då satt jag och tänkte. Och det första som kom upp, det är det. Du har en fri vilja. Det är en gudagåva som människan har fått. Du har fri vilja. Fri vilja betyder att du kan välja att tänka precis vad du vill tänka. Du kan alltså välja, när du vaknar på morgonen, kan du välja att tänka på den här idioten på jobbet som du tycker gör livet surt för dig. Eller kan du välja att tänka på att du lever i ett land där det är fred. Att du har en säck. Att du har mat i kylskåpet. Det vill säga, du har fri vilja. Och du kan välja precis vad du vill tänka. Det är helt fantastiskt. En man som överlevde Auschwitz. Han heter Viktor Frankl. Han säger, man kan ta ifrån människan allting. Utom den yttersta friheten att välja förhållningssätt till det som livet för med sig. Vilket är helt sant. Du, prova får du se. Det vill säga, du ska ta bussen till jobbet idag. Och du liksom går mot bussen där. Och precis när du kommer fram, tjup, så går dörren igen och bussen far iväg. Mitt framför näsan. Var vill du hamna? Vill du tänka tankar som gör att du hamnar här? Eller vill du tänka tankar som gör att du hamnar här? Du kan välja förhållningssätt till det som livet för med sig. Det vill säga, det är en sak som jag verkligen har lärt mig. Det är att varje tanke jag tänker gör att jag antingen flyttar mig in i den zonen. Det vill säga, jag blir irriterad, jag känner mig ledsen, sur, jag förlorar hopp. Jag ser inga möjligheter, jag tycker att jag inte duger. Jag känner olycka. Eller tänker jag en tanke som gör att jag får energi. Jag ser möjligheter, jag känner frid, glädje, hopp och glädje. Så varje tanke jag tänker, skickar in mig där. Eller skickar in mig där. Det vill säga, vad jag har lärt mig är att det finns två tankesystem. Det ena tankesystemet säger att allting där ute i världen, det som händer där ute i världen, och det andra människor säger och gör, det avgör hur du mår och hur det kommer gå för dig och hur ditt liv kommer att bli. Det är ett offers tankesystem. Vad som händer där ute och vad de andra gör avgör hur det går för mig i mitt liv. Eller så finns det andra tankesystemet som säger, det är mina tankar om det som händer ute i världen och mina tankar om vad andra människor säger och gör som avgör hur jag kommer att må. Som hur det kommer kännas för mig och hur det kommer gå för mig i mitt liv. Det är alltså två helt olika sätt att leva. Du kan inte välja hur den här världen borde vara. Det enda du kan göra är att du kan välja hur du tänker om det som händer i den här världen.
Det har jag lärt mig. Det betyder inte att jag klarar av att alltid tänka tankar så skicka mig dit. Men det är helt sant för mig. Du kan inte välja hur den här världen borde vara. Men du kan välja vilka tankar du tänker om det som händer. Jag tänker att en sak som har varit väldigt viktig för mig och som jag gärna vill berätta, det är, jag får ju ofta frågan när jag föreläser, hur blir man lycklig? Och det är en jättebra fråga. Den har jag själv ställt mig i många år. Hur blir man lycklig? För jag vill bli lycklig. Och det sanna svaret är ju att du behöver träna ditt sätt att tänka. Du kan träna dig att tänka tankar som gör att du får energi, att du får kraft, du känner hopp, du känner lust och mening och du känner glädje. Eller man kan säga omvänt. Du kan lära dig att tänka, eller du kan lära dig att låta bli att tänka tankar som sänker dig, gör att du förlorar lust och glädje, tycker att allting är hopplöst, ser inga möjligheter och tankar som, och du tänker att du inte duger. Det vill säga tankar som gör dig olycklig. Lyckliga människor har lärt sig den hemligheten. Det handlar om de tankar jag har lärt mig att tänka. Det är därför jag vågar skriva i den här boken Ett bättre liv. I andra kapitlet så vågar jag skriva en sak som har haft en enorm betydelse för mig. Jag skriver där, ett viktigt uppdrag du har i livet, det är att göra dig själv lycklig. Och jag minns när jag läste det här, eller om det var på en kurs jag lärde mig, det säkert 20 år sedan, så tyckte jag det var oerhört provocerande. Och på den kursen och i boken så stod det, det enda uppdrag du har i livet är att göra dig själv lycklig. Så det har jag inte vågat skriva, utan jag skriver, ett viktigt uppdrag du har i livet. Men det är viktigt och det är sant för mig. Ett viktigt uppdrag jag har i mitt liv är att göra mig själv lycklig. Och det är alldeles självklart för mig. Det vill säga, egentligen ligger det under detta. Ingen annan kan göra mig lycklig. Det är fantastiskt att jag kan hitta en relation där jag kan ha roligt och känna glädje och allt möjligt. Men ingen annan kan göra mig lycklig. Jag bad min dotter, vet ni, att göra en teckning. Jag tänkte jag skulle egentligen vilja sälja en t-shirt. Och på den t-shirten skulle det stå så här. Ingen annan kan göra mig lycklig. Och det är en fantastisk kunskap. Den enda som kan göra sig lycklig, det är jag. Och genom det arbete, hur jag tränar mig att tänka tankar som gör att jag mår bra. Tanken att ett viktigt uppdrag du har i livet är att göra dig själv lycklig, blev ju, kan man säga, väldigt självklar för mig och väldigt sann. Jag är ju pappa och jag behöver bara fråga mig själv, när mår jag som bäst ihop med mina barn? Och tjo, man behöver inte fundera länge. Svaret kommer när jag mår bra och är lycklig. Och när är jag som bäst ihop i min relation med den kvinna jag älskar? Ja, hallå. Det är när jag mår bra och är lycklig. Då är jag oslagbar. Om vi provar på ett exempel till, vi kan tänka någon som jobbar på förskolan. Han eller hon
som jobbar på förskolan. När är han eller hon bäst ihop med barnen? Ja. När han eller hon mår bra och är lycklig. Fantastiskt. Det vill säga, det är viktigt att veta. En människa som mår bra hanterar i allmänhet andra människor väl. En människa som mår bra och trivs med sig själv har inga behov av att ironisera, förlöjliga eller förtrycka en annan människa. Så om du möter någon som är ironisk och förlöjligande, så är sanningen att det är en människa som mår riktigt dåligt. Bara den behöver vara ironisk och förlöjligande för att kompensera någonting som den inte klarar av att se hos sig själv. En till sak jag har lärt mig. Och det är en mening som jag önskar alla ta fram papper och penna och skriva upp det. Den står i boken. Men jag har skrivit. Det är nog en av de meningar som har betytt allra mest för mig i mitt liv. Och det är den här meningen. Det finns ingen värld åtskild från den du önskar. Och hur ska man förstå det? Vadå? Nej, det finns ingen annan värld åtskild från den du önskar. Och du kan använda det här exemplet med att bussen går mitt framför näsan. Ja, det finns ingen värld att ingen annan än den du önskar att leva i. Bussen går mitt framför näsan och det finns i den stunden ingen annan värld än den du önskar. Det vill säga, du kan välja att leva i den världen. Du är jättesur och förbannad och du går inte till jobbet idag, du stannar hemma. Eller kan du välja att leva i den världen? Det vill säga, ja, nej, men jag ser att jag har mycket att lära. Eller du tänker först att busschauffören han såg mig inte. För honom var det noga att klara av tidtabellen. Och det som händer med just nu att bussen går, det har inte med mig att göra, tänker du också. Och så tänker du, ja, men jag behöver lära mig att komma lite tidigare om man ska få en bättre dag. Det finns ingen annan värld att leva i än den du önskar. Det är för du väljer hela tiden. Det är helt otroligt. Det vill säga att ha med sig denna meningen. Det som händer dig, att bussen går, det har inte med dig att göra. Det enda som har med dig att göra är hur du tänker om det som händer dig. Det är den stora lektionen hela tiden att lära sig. Det handlar ju om att träna sig, att inte vara offer. Och när jag tänker på hur på saker och ting jag har genomfört i mitt... Jag är ju filmregissör. När jag började göra film när jag var 30 år. Och flera av filmerna som jag har gjort har fått väldigt fina utmärkelser. Och en film jag gjorde, den blev Oscars nominerad. Men vad du inte vet om är att i mängder av situationer när jag har arbetat med andra människor för att få det där resultatet som jag så gärna ville ha, så har jag väldigt många gånger blivit irriterad, störd, förbannad, olycklig på andra människor. Och det kusliga är att när jag då blev störd, irriterad på andra människor, så skyllde jag den känslan på de andra. Det var fullständigt självklart för mig. Så hade jag levt då. Så hade jag levt. Så hade jag lärt mig. I den här världen så skyller man det jag känner på de andra.
Så när jag blev förbannad eller ledsen så var det den andras fel att jag kände det jag gjorde. och det är ju helt otroligt. För ingen människa kan utvecklas om den väljer att skylla det jag känner på en annan människa. Och väljer jag att leva mitt liv med att skylla det jag känner på andra människor, så kommer jag att leva i konstant olycka. Kommer aldrig kunna bli lycklig. Det var så jag hade blivit lärd. Men tack och lov så kom jag på en, detta är ju 37 år sedan. Så åkte jag på en kurs i Amerika, en väldigt intensiv workshop. Jag mådde dåligt och behövde gå och få lite inspiration. Men på den kursen så fanns det en lärare som sa en mening på 8 ord. Och den tänkte jag, när jag satt och tänkte på vad jag skulle prata om, så satt jag och tänkte, det här är nog en mening som har förändrat mitt liv. Den här meningen på 8 ord, det är sant. Den har förändrat mitt liv. Han sa, när du känner dig störd och irriterad på en person eller någonting som du retar dig på och så vidare, så pröva att förstå innehållet i den här meningen. Och det var, du är endast påverkad av dina egna tankar. Och jag fattade ingenting. Jag åkte hem med den där lappen. Du är endast påverkad av dina egna tankar. Jag fattade ingenting. Jag hade levt i ett tankesystem. För jag var påverkad av vad andra människor hade gjort. Och vad som hände där ute. Och så vidare och så vidare. Så jag kunde, det är ju det som är så märkligt. Jag kunde inte ta in den. Du. Och det skulle vara en så enorm vishet i dessa 8 orden. Du är endast påverkad av dina egna tankar. Jag läste den där meningen fram och tillbaka dag och natt, va? Du är endast påverkad av dina egna tankar. Boom! Helt plötsligt. Så klarnade plötsligt att jag såg hela mitt liv i ett nytt ljus. Du är helt plötsligt. Du är helt sant. Vad som än händer mig i livet, så hur jag väljer att tänka om det som händer mig, så är ju det som påverkar mig. Plötsligt var liksom denna enkla logik möjlig för mig att ta in. Vad som än händer dig, Kai, så hur du väljer att tänka om det, så är det som påverkar dig. Ja, men det var så självklart egentligen, men varför var inte det självklart tidigare? Men det var fantastiskt. Jag minns att jag la till några ord, och de hjälpte mig väldigt. Jag la till de här orden, som du själv väljer att tänka. Du är endast påverkad av de tankar som du själv väljer att tänka. Ja, men det är helt sant. Och då plötsligt hände någonting. Jag minns att jag började öva. Och jag minns att jag övade på personer jag tidigare hade retat mig mycket på. Exempelvis när det ringde någon, en telefonförsäljare. Och då, det vanliga sättet mot telefonförsäljare, det var ju, tack ska du ha, adjö! Men nu tänkte jag, han ringer mig för, han är utsänd i mitt liv för jag ska öva. Jag prövade att ändra hela mitt tänkande om telefonförsäljare. Så när jag ringde en telefonförsäljare så var jag helt plötsligt helt inställd. Jag var helt plötsligt annorlunda inställd. Jag lyssnade och jag var väldigt tydlig, men jag ska inte ha en sån, men jag önskade dem lycka till. Och det kan inte vara så lätt att sälja det här, men jag önskade dem lycka till. Och la på luren. Det vill säga, jag var vänlig. Och jag upptäckte att jag mådde hur bra som helst. Så jag stod fram emot när nästa gång det ringer en telefonförsäljare. Och det har faktiskt, bara det har förändrat mitt liv. Varje gång det ringer en telefonförsäljare här idag.
Du får hälsa. Så jag och var så vänlig. Och tack ska du ha. Jag förstår. Jag önskar dig lycka till. Och önskar dig allra bästa. Tack ska du ha. Det vill säga, det gick att ändra min tolkning av telefonförsäljare. Och nu hände det någonting. Bara jag stoppade in ordet tolkning så hände det. Jag minns när jag förberedde det här så gjorde jag en teckning. Och det är den här. Det kom in ett ljus. Och det var exakt vad som hände. När jag kunde se att det var min egen tolkning av det som hände. Som gjorde vad jag kände. Så kunde jag formulera en mening som kom att förändra mitt liv. Det är den känsla jag har är en vald känsla. Va? Är det möjligt? Ja, den känsla jag känner, det är en vald känsla. För jag har valt att tolka den där händelsen så att jag känner det jag känner. Alltså det här satt långt inne kan jag lova er. Det satt väldigt långt inne. Det kanske är de sista 5 åren jag kan säga. Det får sen självklart. Den känsla jag känner är en vald känsla. För det är jag som har tolkat det han sa eller gjorde så att jag kände de känslorna. Det var min tolkning som skapade mina känslor. Min tolkning var vald. Och nu, alltså jag nästan kände, hela universum började skaka. För nu kunde jag skriva, och jag minns, jag skrev på en lapp en stor mening och satte upp på väggen. Du väljer de känslor du upplever. Jag minns det ögonblicket när jag skrev, du väljer de känslor du upplever. Att det var helt sant för mig. Jag satte upp den här lappen på väggen och jag har på min dator, där fasttejpad längst ner på den där min skärm, där står det. Du väljer de känslor du upplever. Det är en mening jag läser varje dag. Du väljer de känslor du upplever. Alltså det här skakade. Det hade ju ingen människa någonsin lärt mig. Det var helt nytt. Jag var fullständigt uppfostrad och lärd i att det jag känner, det beror på honom eller henne eller de andra. Och det var inte sant. Det jag känner beror på hur jag väljer att tolka det han eller hon säger eller gör. Alltså det var, man kan säga, nyckeln till ett nytt liv. Det finns på 1500-talet en matematiker som heter Copernicus. Och han, alltså fram till Copernicus så levde hela världen med det tankesystemet att jorden var centrum. Planeten jorden var centrum. Runt den snurrade alla andra planeter och även solen. Men Copernicus, han räknade ut att det var inte sant. Solen var i centrum. Och alla planeter, de snurrar runt solen. Så han, det blev helt nytt, en ny världsbild. Och på sätt och vis är det ett kopernikanskt paradigmbyte. Vilket innebar, du väljer de känslor du upplever. De känslor du upplever har du valt att känna. Det är ju före och efter i livet. Det är ett helt nytt liv som börjar i det ögonblicket att jag vet att den känsla jag har är en vald känsla. Jag undrade hur det kom sig att jag hade blivit lärd att lösa alla inre problem genom att skylla på de andra.
Hur femtan? Det var ju helt galet. Och jag tittade mig runt och det var så människor levde. Det jag kände i relationer levde människor på det sättet. Nu känner jag så här och det beror på dig. Och på arbetsplatser. Folk skyller på varandra hela tiden. I politiken. Och jag gjorde en undersökning och läste en hel del till dess att jag kunde se hur det kom sig. Det hade naturligtvis att göra med vår barndom. Hur kom det sig att jag hade lärt mig att växa upp med att det jag kände skyllde jag på andra människor? När jag såg det så kunde jag formulera det som jag skriver om det i boken. Den gigantiska felindoktrineringen. De flesta av oss när vi var barn, det gällde inte alla. Men de flesta av oss när vi var barn hade vuxna runt oss som när de var störda, irriterade, ledsna, olyckliga, förbannade, valde de att skylla den känslan på mig som barn. Budskapet de vuxna gav ut är: jag är så irriterad nu, jag blir så störd nu, jag är så olycklig just nu, jag är så förbannad just nu på grund av det du gör. De var offer för hur jag gjorde. Det var inga människor som tog ansvar för att jag har ansvar för mina känslor. Det fanns inte på kartan. Man valde sitt liv att vara offer. Jag känner så här och det beror på dig. Jag var inte klok nog när jag var barn att säga till min mamma att mamma, du känner så här och det beror på hur du väljer att tolka det jag gör. Det hade ingen lärt mig. Men det fanns andra människor som tolkade det jag gjorde på ett helt annat sätt. Låt oss säga, om jag tyckte om att sitta och kladda med såsen och potatisen så här, så fanns det vuxna människor som sa, det är bra att du kladdar, det är jättenyttigt för dig, kladda på bara. Men min mamma, hon blev galen om hon kladdade. Och jag hade inte kunskapen att säga. Det är din tolkning har du ansvar för. Och det är din tolkning som skapar att du känner de känslor du känner. Mina föräldrar hade lärt sig av sina föräldrar samma sätt att reagera. Och generationen efter den hade lärt sig av generationen innan. Och generationen före dem och generationen före dem. Alla hade lärt sig att leva i offrens land. Jag skriver om det, jag kallar det för att leva i offrens land. Jag skyller det jag känner på andra människor. Det kan aldrig få mig att utvecklas. Det kan aldrig göra mig lycklig. Så i offrens land levde enbart olyckliga människor. Så den där meningen, du är endast påverkad av dina egna tankar. Du är endast påverkad av de tankar du själv väljer att tänka. Den önskar jag att jag ville lära ut till alla människor. Den förändrade mitt liv. Jag läste böcker om människor som har överlevt extremt svåra situationer. Jag läste böcker om människor som överlevt Auschwitz. Jag läste böcker om amerikanska fångar som överlevt fruktansvärda förhållanden i japanska fångläger under andra världskriget. Och jag läste om Nelson Mandela. Och det fascinerade mig också oerhört. Han satt 27 år på den här fängelseön, Robben Island, under fruktansvärd
fruktansvärda förhållanden. Oerhört kränkande situationer. Och han kommer ut efter de 27 åren utan bitterhet. Och jag tänkte, herregud. Vad hade han lärt sig? Hur kom det sig? Och jag läste hans självbiografi. Och han skriver ju där att de åren var vårt universitet. Han och hans medfångare tränade sitt sätt att tänka. Vi tränade vårt sätt att vara, leva och träna att inte vara offer. Men hur var det möjligt? Och han skriver ju en mening som egentligen är en klar direkt översättning i vanligt språk av de åtta orden. Du är endast påverkad av dina egna tankar. Men han skriver en mening som han använde när han var utsatt för oerhört kränkande situationer. Han berättade ju om hemska situationer. Han var tvungen att gräva sin egen grav och fångvaktarna stod och pinkade på honom. Då skriver han så här. När han hade blivit utsatt för en kränkande situation. För att inte stanna kvar och vara offer. Så skriver han. Jag prövar nu att tänka en tanke om den här händelsen. Som gör att det känns bättre. Alltså det är direkt översatt av hemligheten i de åtta orden. Du är endast påverkad av de tankar du själv väljer att tänka. Jag prövar nu att tänka en tanke om de här fångvaktarna och den här händelsen som gör att det känns bättre. Han hade kunskap om att en känsla i kroppen, det är ett resultat av hur jag tänker. Så när jag ändrar mitt sätt att tänka, så ändras min känsla. Och det är väl den absolut viktigaste kunskap man någonsin kan ha. Om jag vill träna mig att inte bara leva som offer. Och jag har använt denna mening många situationer. Jag prövar när jag retar mig på någonting i jobbet eller något liknande. Jag måste komma tillbaka till att vara där. Jag prövar mig nu att tänka på den här situationen på ett sätt som gör att det känns bättre. Och det funkar. Och jag har för inte så länge sedan i en relation som jag har som är viktig för mig hamnat i att jag blev fullständigt galen på en annan människa som jag tyckte svek och kränkte mig. Och allt det som jag pratar om klarade jag inte att leva upp till. Så jag hamnade där. Och jag gick och förbannade och var sur och galen för att... Och till och med jag låg helt sömnlös en hel natt. Bara för att jag tänkte, fan alltså. Och då här gällde det att överleva. Man kan verkligen säga att det var själens mörka natt. Och bara ensam. Och jag hamnade där. Jag låg sömnlös i sängen. Och bara tänkte, okej, nu gäller det. Nu tar jag till Nelson Mandelas. Jag prövar nu en tanke om den här händelsen och den här personen som gör att det känns bättre. Det funkade inte. Jag satt kvar och var sur och förbannad. Och sa okej, varsågod, det är bara att fortsätta. Jag prövar nu att tänka en tanke om det här. Så den här personen och den här händelsen som gör att det känns bättre. Funkar det inte? Timmarna gick, jag läste och läste det där. Och faktum är, det är helt sant. Så någonstans på morgonen innan gryningen kom så sa jag, okej, jag prövar nu att tänka en tanke om den här personen och den här händelsen som gör att det känns bättre.
Och vet du vad? Det funkade. Plötsligt så såg jag en sak i hela den där situationen som kändes bättre. Jag prövade och sen, den började rasa. Det nästa. Jag prövar nu att tänka en tanke om den här personen och den här situationen som hände. Som gör, ja det kommer den ena efter den andra. Den ena efter den andra möjligheten för mig att se Kong. Och sen jag vet på morgonen, jag var hur glad som helst. Det gick att ändra sig och krypa upp från den där offergruppen. Det gick. Nelson Mandela hade verkligen något att lära. Han skriver ju också en mening där. Den är ju helt otrolig, han skriver. Det finns ingen situation som är så hemsk att du inte kan välja att tänka en tanke som gör att du mår något lite bättre. Det är ju helt sant. Och jag vet, jag tänker, jag kan inte låta bli att skratta, för jag fick en tanke när jag läste min egen bok. Jag läste den ganska många gånger, det var i alla fall en 10. Men alltså, när jag läste den sista gången så tänkte jag, ja, bande mig. Jag ångrar att jag inte allra längst fram här hade en sida på vilken det bara stod det här. Om du vill fortsätta att leva som offer, då ska du inte läsa den här boken. Men det står inte så. Men det är faktiskt sanningen. Vad det enda som den här boken håller på med, det är att hjälpa mig att pröva att tänka tankar som hjälper mig och puttar mig att sluta tänka och leva som ett offer. Allt handlade faktiskt om att förstå den djupa innehållet i de 8 orden. Du är endast påverkad av dina egna tankar. Du är endast påverkad av de tankar du själv väljer att tänka. Du är endast påverkad av de tankar du aktivt och medvetet väljer att tänka. Det är helt otroligt. Nelson Mandela skriver till och med detta. De tankar jag inte tänker, de kan inte påverka mig. Om man tänker, va? Hur menar han? De tankar jag inte tänker, de kan inte påverka mig. Så han valde systematiskt att inte hata sina fångvaktare. Därför han visste, hatade jag mina fångvaktare, då skulle jag åka dit själv. Fantastiskt. Jag har skrivit en text här som är väldigt inte lätt att läsa, men som på sätt och vis summerar det jag säger. När jag kan säga, jag väljer nu att vara olycklig. När jag kan säga, jag väljer nu att vara olycklig. Då har jag börjat ta makten över mitt eget liv. Att helt sluta leva som offer är att ha gjort skiftet. Men det är sant. Alltså den djupa insikten när jag väljer de känslor. Så väljer jag nu att vara i olycka. Väljer jag att vara irriterad, störd, förbannad. Och jag kan säga, okej, jag väljer nu att vara irriterad, störd, förbannad. Då har resan börjat. Då kan jag också kravla mig ur det hålet och flytta mig hit till andra sidan. Och nu kommer en av de svåraste sakerna. Ja, att säga som jag har lärt mig. Och det är... att
den svåraste saken som jag har lärt mig. Och också att kunna säga det, att det är sant. Det är, du skapar ditt eget lidande. Och den är ju så stor så att det känner man, den klarar jag inte av. Men om du börjar öva på riktigt små exempel. När du blir störd och irriterad för att ungarna inte släcker ljuset efter sig på, inne på toa. Så skapar du själv din irritation i det ögonblicket. Det är ingen annan. Det är inte ungarna som skapar det, utan det är hur du väljer att tänka om ungarna som inte tänker ljus, släcker ljuset efter sig på toa. När du blir irriterad därför att du har fått parkeringsböter, så skapar du din egen irritation. Och det är helt sant. Och du som är chef exempelvis, ditt uppträdande mot dina anställda, det har inte med dina anställda att göra. Ditt uppträdande mot dina anställda har med dig att göra. Mitt uppträdande mot min partner har bara med mig att göra. Och om vi tar in barnen så är det väldigt starkt. Mitt uppträdande mot mina barn har bara med mig att göra. Men det finns en stor lögn på planeten som säger mitt uppträdande mot barnen har med barnen att göra. Vilket inte är sant. Mitt uppträdande mot barnen har bara med mig att göra. Det finns två sätt. Väldigt många människor lever med tanken att det är världen och det andra människor säger och gör som bestämmer hur jag kommer att må och hur mitt liv kommer att gå, hur det blir. Vilket inte är sant. Det är mina tankar om världen och det är mina egna tankar om det andra människor säger och gör. Som avgör hur jag kommer att må, hur det kommer kännas och hur mitt liv kommer att bli. Det ena tankesystemet är att vara offer. Det andra tankesättet är att inte vara offer. Jag såg inte för så länge sedan en serie av människor som har tävlat i Paralympics. Det var fantastiskt. Och det var långa intervjuer med de här människorna. Och det var så fantastiskt. Alltså det är alltså människor som är av med sina armar och sina ben och de är blinda och allt möjligt. Men det var människor som, ja, det var det som var så fantastiskt. Som helt och hållet hade slutat vara så offer. Rakt upp och ner så levde de alldeles tydligt. Jag är författaren till boken om mitt liv. Det var fullständigt bara lyst ut. Jag är författaren till boken om mitt eget liv. Och det var för också de var fullständigt självklart. Jag ensam har ansvar för om mitt liv blir jag lycka eller inte lycka. Det var också självklart. Så jag tänkte, jag såg den där tv. Gud, det här var det mest. Det var helt fantastiskt. Vad de lärde ut. Genom att inte vara offer.